Testa obehagligt. Fruktansvärt. Alltså jag är glad att jag inte ska äta de där grejerna. Hej och välkomna till ännu ett avsnitt av Snosa med Simon och Emil. Idag är det torsdag och som vanligt på torsdagar så har vi gäst. Och denna veckas gäst är Ellen Benediktsson. Aktuell i Melodifestivalen. Ja. Vi brukar vanligtvis låta våra gäster liksom få säga lite om sig själv. Liksom. Typ så här, summera dig själv. Ja. Åh, sån spontana... där rolig fråga. Ja. Vem är du? Ja, jag tänkte som att du är ny i klassen och så bara... Ja, okej. Okay. Hey. Ja. Åh, vad trevligt. Ja, nej men jag är från Skåne, som ni är här. Ellen heter jag och jag är 18 år. Ja, sysslar i princip inte med något annat än musik. Oj, men det är jag. Tagit dig till finalen. Nej, precis. Ganska men det är bara lite sådär sidogrej. Det är bara sidogrej. Det är finalen med Leifersvalen. Halkade in lite sådär lätt. Men det är egentligen ganska sjukt, för förra året... Som jag förstått det, så var du bara med på någon så här genrep. Mm. Eller, och sjöng det franska bidragets låt. Ja, precis. Och grejen var att jag hade inte ens tänkt söka till den grejen. För att det var inte min grej att vara med i Melodifestivalen. Och nu sitter jag här och är i final. Så att, ja. Det var väl bra. Kände du att det var lite så här för cool för Melodifestivalen? Ja, jag tyckte nog det. Lite, ja. Ja. Mina så här, jag lyssnar mycket på... musik som inte är vanligtvis såhär, representeras i Melodifestivalen. Depeche Mode och sånt där, det är mina stora. Så att, och så när man går på en musikskola så är det lätt att bli lite sådär snobbig. Det finns mycket saker som är lite indie. Ja men visst, man ska vara så jävla independent så det är sant. Du vet, såhär, ja men jag vill bara bli såhär lite underground liksom. Sen så får det gå som det går. Men hur känns det nu när du har varit med i Melodifestivalen? Känns det liksom, känner du dig som en sellout? Nej, det gör jag inte. Definitivt inte. Jag var väldigt bestämd med att det skulle kännas rätt och det skulle vara jag. För att oavsett vilken chans det var så kändes det som att jag skulle inte kunna göra något jag inte kunde stå för. Men hur gick det till när du blir så här? Jag antar att du blir castad till liksom, själva riktiga Melodifestivalen. Ja, när jag satt på en fransk lektion och så ringde något nummer mig som jag inte känner igen, så jag svarade inte. Och sen så hade den här personen talat in och så var jag så här, då var skolan var slut, jag var jättetrött, jag orkade inte riktigt så här. Jag trodde det var typ någon försäljare eller någonting, så jag tänkte, jag skiter nu, jag ringer upp. Men jag tänkte, jag lyssnar på det i alla fall. Och så bara, hallå, det är Christer Björkman, kan du ringa upp mig? Hur känns det då? Vad kände du då? Du bara, ja, oh my god! Det var det så här, du vet, när man var lite exalterad, att man inte blinkat sikt, så man bara... Men sen hade jag ju lugnat ner mig när jag skulle ringa upp, så då kunde jag så här play it cool. Du bara, hade bara, tja krille, laget! Som man bara, ja, jo, jag kan kolla på låten sen. Det är nu mäktigt när Christer Björkman himself ringer. Ja, visst, eller hur? Det liksom jo, coolt. Det var ju coolt, såklart. Men jag tänkte så här, du var ju inte så liksom known innan Melodifestivalen. Nej. Har du märkt någon skillnad liksom nu, liksom efter och innan? Alltså... Ja, definitivt. Absolut. Alltså, ditt Instagram kunde inte bara blösa upp. Ja, verkligen. Alltså, det var så roligt för att alltså, Oscar Sia la upp en bild på mina naglar och typ taggade mig. Och under loppet av en halvtimme så hade jag 100 nya följare. Bara, oh my god, om han är kompis med Ellen så gillar jag också henne. Varför lägger Oscar Sia upp och fingrar bilder på mina naglar? Ja, ja, shit, alltså, jag känner mig lite orättvis behandlad. Ja, vad fan är detta? Han har varit med här massa gånger. Eller hur? Ja, det är dåligt. Jag inte, vad är detta? Wow. Ja, du får ta ett snack med honom. Ja, jag får göra det. Men är det typ så här när man liksom går runt på stan, blir man så här, blir du igenkänd mycket? Nej, inte än. Jag har nog inte uppnått den, det kändisskapet än. Det var precis efter sådär jag hade vunnit i Malmö, så skulle jag upp till Stockholm. Så när jag var på flygplatsen så... Då såg jag att folk kollade lite och det är så kul för att barn, de är ju så obvious liksom. Så jag gick där och så bara kollade de på mig och så bara stannade de och stirrade. Man bara, hej. Men det är ju egentligen det värsta. Ja. När man märker att folk känner igen när tittar på. Eller hur känner du? Du kanske tycker det är roligt. Eller alltså, det spelar egentligen ingen roll tycker jag. Om de, alltså, eller det beror på vilken dag det är. Jag vet att när jag skulle flyga ner på måndagen
från Stockholm till Malmö, så var jag så otroligt sjuk. Och mådde bara piss när jag satt på flygplatsen. Och då kände jag verkligen när folk började kolla lite att man bara, nej, jag precis tittar inte på mig. Så att visst, det så har ju sina så baksidor också. Mm. Men alltså man ska ju vara glad att folk det är ju mest gillar en. Det är ju oftast mest roligt. Det är ja, när man har sina dåliga dagar. Så plus att du kommer, när smygflyttningarna kommer. Det är också obehagligt. Man bara typ, när går förbi så får de se osnik bara. Det är man bara, don't. Vad ska jag göra med den bilden? Kan vi prata om smygflyttning i allmänt? Nu lämnar jag hela grejen tyvärr. Men jag vill bara så här, varför gör man det? Ja, vad är meningen med att ha? Jag vet inte. Jag hade, på, när jag, man ska visa att man liksom tittar på. Jag kollar vem jag såg. Eller så här, det är inte så här, jag träffade. Men det obehagligaste är ju det, om någon tar en smygbild på en. Och sen så får man den skickad till en. Så via Twitter eller någonting. Så bara, ja, det där är jag. Men det finns ju typ en sajt i London. Där de typ har gjort världens grej av att smygfota snygga killar på tunnelbanan. Så den heter typ, jag kommer inte ihåg, men och så här betygsätter man männen så här, aj, han är snygg, han är inte snygg och sånt där. Det är helt sjukt. För det betyder sig snygghet och kvaliteten på smygfotningen. Ja, precis. Ja, men lite så blir det ju faktiskt. Men blir det så här, man försöker ta snygga smygbilder liksom så här, med så systemkameror liksom bra, så här, kort skärpdjup och liksom grej, ja. Ja. Man har inte fattat, man är riktigt snabb. Då blir det som en smygskjutning, fast det är ju alltid obvious. Man bara man kan ju stå så här och något annat håll så bara vänder man sig om. Ja, jo, kanske. Men ja, om vi går tillbaka lite till hela liksom Melodifestivalen och allting. I framtiden nu, kommer du liksom fortsätta liksom göra sån här musik, eller kommer du liksom, som du pratade om innan, gå mer åt det här? Alltså, det jag gör nu, eller Songbird som jag sjunger, den är ju ganska så genrelös. Så att egentligen säger inte den så mycket om mig som artist. Så att nej, jag kommer nog utveckla mig i alla fall. Och sådär. Och sen är det klart att jag har min vision av vad jag vill göra. Sen får man ju se vad det blir. Men ja, det ska bli sjukt kul. Oavsett. Kommer det liksom bli svårt att liksom gå tillbaka till skolan? Eller du? Jag går i skolan. Jag går med sista år nu. Så att det är inte så mycket kvar. Så det är skönt. Okay. Så jag tar ju studenten nu. Och det har hänt så mycket så att jag i princip glömt bort att jag ska ta till studenten. Medan alla andra bara så här är helt, oh my god, snart är jag kvar. Sånt där. Jag bara, oj, just det. Så är det. Så att, ja, men det är ju lite så. Fast jag, eller det är nog, hade varit mycket värre ifall jag hade ett år kvar. Då hade jag nog tyckt det var lite jobbigt. Jobbigt, det är klart. Tråkigt, liksom. Jag har antagit att du gör musik. Är det såhär, are they cutting you some slack? Nu fattar du mig liksom. De bara, ja, det är okej. Jo, det gör de. Förutom min fransklärare. Hon sa i torsdag, sa hon till mig när jag panikade lite över att vi ska ha ett prov om en vecka. Vilket betyder att jag inte kommer ha någon tid att plugga eller vara på lektioner. Och jag fick såhär, men hur ska jag kunna klara det? Hur ska jag bara? Hon bara, ja, c'est la vie. Det var hennes reaktion. Jag kände medkänslan var så enorm. Men annars är de schyssta. Kan du inte ge någon sorts hälsning i Melodifestivalen bara? Sälla vi! Ja, visst! Eller borde göra. För så tror jag att jag verkligen har såhär, jag screwed yourself. Ja, verkligen. Det är så jävla viktigt. Fan, betyget i franska. Eller hur? Ska man med dig? Vill jobba med någonting som har med franska att göra? Ja, nej. Eller jag kan säkert flytta till Paris annars och lära mig det där. Eller hur? Kanske sjunga där. Ja, precis. Jag har ju redan sjungit på franska. Så. Ja, precis. Man måste vara ganska bra på franska om man kan sjunga låten. Alltså franska bidraget, var det på franska? Det var det. Ja. Men alltså, måste man egentligen vara bra på franska? Är det inte bara att lära sig texten? Jo, alltså det är bara det är svårt att lära sig en text som man inte... Ja, alltså det är ju att det är lättare att lära sig eftersom att du vet lite så här, ja, men typ att vissa orden ska uttalas på ett visst sätt eller vissa så här, sammansättningar. Men i slutändan är det ändå bara att härma. Alltså att lyssna på den tydligen många gånger och försöka säga det exakt likadant. Jag fattar ju inte riktigt vad jag sjöng. Så. Du bara körde. Ja, visst. Jag såg att det var lite så. Typ, någonting med toxic amour. Liksom. Så det kände jag. Ja. Inga problem. Lite kärlek liksom. Det är toxic, det är lilla barn. Men samma fråga som vi stod och ställde till Oscar Sia igår. Har du någon gång innan ditt så här framträdande varit nära på att liksom så här, oh shit, jag kommer inte ihåg? Nej, det har jag nog inte faktiskt. Men det blir lite sådär, när man har sjungit den tillräckligt många gånger så kan man sådär, för man kan den ju
så in i detalj att plötsligt så kan man inte den på något sätt. Igår så vet jag att jag skulle sjunga en liten bit a cappella på den. Och så bara insåg jag, vänta, hur går det nu? Och så bara hade jag tänkt sjunga den franska låten istället. För det kändes som att det var min låt. Jag vet inte, Lisa, bland ihop. Så att visst, alltså det blir lite så. Men nej, alltså det är cool. Jag sätter den varje gång. 10 minuter har gått. Ja, snus extra. Snus extra. Dags. Börjar. Ja. Ja, vi avslutar detta lite. Nej, det är okej. Snus extra då, ja.